Det bevisar bara att man kan dansa till vad som helst. Är du på där, Roger? Elvis Chapel! Ni fick applåder utan att ni bad om det. Man tar så hatten och buga till publiken. Man bugar sådär, ja. Ja, alltså det är ju avancerat kanske ser det ut som. Men vi fortsätter väl. Vi har ett par låtar till här som är lite sådär allmänt. Som nästan i princip vem som helst kan göra. Ifrån ja, tidig ålder till jättegammal ålder. Vi får alltså husa till nere på Cityrestaurangen. Varje tisdag hos Raffe, han vinkar där borta. Där nere är vi och dansar. Applåd till han, för vi får låna hans lokal. Så är det med det. Är vi klara där, Roger? Alldeles strax. Vi ska ladda där borta också. Klart? Då ska vi köra på en Irish Stew. Stand and deliver for you, army bound to say the washer ain't gonna do.
Är publiken varma då? Det är nu publiken ska dansa istället för de här damerna. Ja.